heter KG Vangård. Jag har jobbat en del åt fackföreningsrörelsen. Numera är det uteslutande föreläsningar om det jag kallar för ordning och jämlikhet. Jag ska prata facket. Behövs facket? Vilka är facket? Hur fungerar arbetsmarknaden? Hur fungerar en marknad? Ja. I stort sett alla tycker att facket har väl varit bra. Facket gjorde ju stor nytta, inte minst när vi går ifrån jordbruks till industrisamhälle. Då behövdes facket. Men idag lever vi liksom i en annan tid. En internationell ekonomi. Ja, det är ju sant. Dels det att facket har gjort stor nytta, det är ju tveklöst. Men det är ju sant att vi lever i en annan typ av samhälle, men betyder det att facket inte behövs? Look around the world. Alltså vi möter en internationell kapitalism. Företagen är worldwide, inte alla men ett antal stora drakar styr och ställer. De kan ha huvudkontoret i Stockholm, London, New York, New Delhi, Peking, whatever. Stora drakar som styr och ställer. Så ser det ut, eller hur? Hur behandlar de sådana som oss i länder där fackföreningsrörelsen är svag? Nu frågar jag inte om hur det var för 100 eller 150 år sedan. Jag frågar om hur det såg ut igår. Indien, Kina, Burma, Filippinerna. Ja, men du kan ju det där. Hur ser det ut? För ett antal år sedan så åkte Uppdrag granskning ner till indiska textilfabriker för att titta på hur har de det egentligen. De här som jobbar på textilfabrikerna. De hittade människor som stod i syrebad och blandade färg för att kunna producera billiga tyger. De överlever i produktion 3 till 5 år. Sen är det... Just det. I Kina har det växt upp enorma områden av ekonomiska frizoner. Enorma områden. Där bor och arbetar människor hela året. Jag ser en ung kinesisk familj som får ledigt en vecka. Då skyndar de sig hem. För där hemma i sin hemby 100 mil därifrån så har de sin 4-åriga dotter. Kineserna har fått det bättre. Är det bara materiella som räknas? Vad är fackets uppgift? Hur fungerar en marknad? Vad var det vi kom på en gång i tiden med fackföreningen? Jo, vi kom på det att om vi istället för att möta makten individuellt gör det tillsammans. Om vi inte står där med mössan i hand i diken och bockar och ber och tar vilket skitjobb som helst. Och istället så träffas vi. Och så pratar vi ihop oss. Och så bestämmer vi priset på vårt arbete. Om sen ingen utav oss säljer sig för billigare penning än det vi har kommit överens om, måste de inte betala det vi begär då? Det fackliga löftet. Vi lovar att försäkra att aldrig någonsin under några omständigheter sälja vårt arbete till lägre lön eller sämre förutsättningar än det vi nu lovar varandra. Det är ju det som är fackföreningsrörelsen. Vilka är vi, vad vill vi, vad gör vi? Fackföreningsrörelsen är en lönekartell. Vi vill ha ut största möjliga andel av förädlingsvärdet. Vi säljer arbetsfred. Det är den kollektiva styrkan som ger oss möjligheter. Hur fungerar då arbetsmarknaden? Men en arbetsmarknad fungerar på samma sätt som alla andra marknader. Avreglerade marknader. Marknadsliberalt snömos, det är trams. Det finns inga avreglerade marknader som fungerar. För att en marknad ska fungera så krävs tydliga regler, kontroll av reglerna, sanktioner mot den som bryter. Spelar det ingen roll om det är arbetsmarknad, varumarknad eller handlar om idrott. Samma princip. Tydliga regler, kontroll av reglerna, sanktioner mot den som bryter. Vilken kontroll eller regelverk, vilken kontroll och vilka sanktioner, det kan man diskutera, men det måste alltid sitta där. Jag ska ta ett idrottsexempel för att tydliggöra. Fotboll, känner du någon fotbollsspelare? Håll dig borta från dem. Kraftigt underbegåvade personer som håller på med fotboll, uppenbarligen. Jag tror nämligen att det är som så, man har kommit upp en bit i ålder och i seriesystem och springer ut och ska spela en fotbollsmatch. De kan reglerna, de vet att det är hörner, frisparkar, offside, det är målvakten som får ta bollen med händerna om det inte är frågan om ett inkast. Det är ett tydligt regelverk. Det är 2 linjemän som tillsammans med domaren ska övervaka om reglerna följs. Det är domarens sak att blåsa i pipan när han eller hon anser att någon har brutit mot reglerna. Tydligt? Ja, tycker du ja. Har du sett någon fotbollsspelare som förstår någonting? Nej.
När domaren blåser i pipan så ska halva laget fram till domaren så ska man tala om vad man tyckte om. Det är alltid tjafs. Det är alltid tjafs. Ja, men de tänkte sig inte för. Det var adrenalin och det var kamplust och det var fokus på matchen. De glömde av sig. Okej. Vi ursäktar spelarna för en stund. Men vad finns det då för ursäkt till de här fotbollsälskarna på läktaren? De här som skriker ut kärleken till det egna laget och hatar alla andra. Hur tror de att den här fotbollsmatchen skulle kunna genomföras om det inte fanns några regler? Om det inte var några där att kontrollera? Om de som är där för att kontrollera inte har möjlighet att vidta sanktioner? Är det någon som tror att det skulle kunna funka? Nej, tänkte inte på det. Nej, just det. Vi tänkte inte på det. Vad är det som skiljer arbetsmarknaden från en fotbollsmatch? Det var ingen skillnad, sa jag ju. Det är samma princip. Regelverket på arbetsmarknaden är kollektivavtalen. Parterna på arbetsmarknaden ska kontrollera att kollektivavtalen följs. Det ska vidtas sanktioner mot de som fuskar. Det vidtas inte sanktioner mot de som följer reglerna. Det vidtas sanktioner mot de som fuskar. Den svenska modellen, som alla säger sig hylla, den bygger på ett tvådomarsystem. Parterna på arbetsmarknaden ska övervaka, reglera och kontrollera. Det är parternas uppgift att se till att det här funkar. Vilka är parterna på svensk arbetsmarknad? Ja, det är arbetsgivarnas organisationer och så är de anställdas. Tillsammans ska vi göra det här, eller hur? Tillsammans! Nämn en konflikt som arbetsgivarnas organisationer har tagit de 30 senaste åren för schyssta villkor på svensk arbetsmarknad. Varför gör de inte det? Varför var inte arbetsgivaren där i salladsbaren i Göteborg när den här unga kvinnan ville öppna en salladsbar, men nej, kollektivavtal, nej, det vill hon inte ha. Varför sa de inte åt henne? Ja, vadå? Men förväntar dig ingen respekt eller försvar hos oss, hjälper från oss. För vad du måste komma ihåg, det är att ett kollektivavtal är inte enbart lön och anställningsvillkor. Det är spelreglerna. Det är den svenska modellen. Det är konkurrensneutraliteten som alla säger sig hylla. Det är precis samma sak med bageriet i Haninge. Ditt högerpolitiker åkte för att stödfika. Det är inte okej när facket står där och tar strid för schyssta villkor. Att de seriösa företagen ska kunna klara sig. Eller Laval. Där ett lettiskt företag vinner en upphandling av skolfastigheten i Vaxholm. Som kommer hit och konkurrerar ut de svenska byggnadsarbetarna. Alltså man är ju välkommen hit. Det viktigaste är inte att arbetskraften kommer från Rättvik, Enköping eller Uppsala, Polen, Lettland eller Ungern. Det är inte det som är det viktiga, men den arbetskraft som är här måste konkurrera utifrån samma villkor. De företag som är här måste konkurrera utifrån samma regelverk. Det är uppgiften. Nu står facket där och tar strid. Och så får de skit för att de skäller på de här företagarna att det är inte okej att konkurrera. Det är inte rimligt. Om vi tillåter utländsk arbetskraft att komma hit och jobba för helt andra villkor, då kommer det inte att fungera. Man är välkommen hit, men följ reglerna. I Sverige gäller svenska kollektivavtal, svenska regler, svensk konkurrens. Varför är det så svårt? Ja, fackföreningsrörelsen är helt avgörande för ett anständigt samhälle. Kom ihåg, tillsammans med demokratin, alltså allmän och lika rösträtt, så är det redskapen vi har. Den svenska modellen bygger på ett tvådomarsystem. Där vi tillsammans ska ta ansvar för lönebildning men också schyssta villkor. Gör vi det, så är det klart att den här modellen kan leva vidare. Men om vi inte respekterar den, om man inte är med i facket, om man inte står upp för en sund konkurrens, då kommer det inte att finnas kvar.